3270 eller 3273. Jag ska göra den större så att ni ser. Så. Jag har skrivit här redan de funktionerna s och l lika med. Vi repeterar negativ 0,021 x upphöjt till 4. Ja. Adderat med 0,31 där är fel. 0,31 x upphöjt till 3. Subtraherar med 0,49 x upphöjt till 2. Adderar med 4,9 x. Och den andra är 0, negativ 0,1 x upphöjt till 3. Okej. Okay. Adderat med 1,96 x upphöjt till 2. Adderar med 0,6 x. Vill ni studera varsin, ser ni att de är, den här är den. Y2 är också svarta och Y1. Om det händer så, ni kan bara ta bort select där. Så, det betyder att ni vill inte studera den än så länge. Okej? Så om vi tar bara den här Y1 då, alltså SA i er bok, så tar vi, ser ut så, det är inte så bra, om man säger så. Så om vi tar standard än så länge så att ni ser. Ser ut så. I alla fall. Vi är intresserade när vem är först i mål. Så vi får ha i 100 meters lopp står där. Så vi vill gissel. Och sen F6. Och sen vi ska räkna x den här gången. Okej? Okay? Och y är 100 meter. Alltså, vi ska titta på tiden. X är tiden. Och det 10 sekunder är y1 eller SA. Ni får skriva där nu. 10 sekunder för SA. Nu ska vi titta på den andra, så jag tar bort, jag ska inte välja den nu, men jag väljer F1 då, select, för I2. Nu ska vi titta, ser ut så, ska vi titta på vem som kommer först, vem så, vilken tid kommer SB till 100 meter då? Så vi har gissalvägen F5 och sen F6, så F2, X-kall. Då har vi 100 fortfarande. Så han kom. Vi är intresserade bara på positiva värde. Så det är 9,8. Så det är SB som kom först. Inte SA. Okej? Okay? I2. Om ni vill så skriver vi här. Svaret på A. Och där då, SB som kom först med 9,8 sekunder. Då kan vi börja med det. Okej, okay, vi tittar på B nu då. Den säger så här, när under loppen är avståndet mellan löparna störst? Jo då, vi ska titta att, ja, det kan hända att det är inte hela tiden samma avstånd. Men om vi subtraherar avståndet mellan dessa två. Och vi ska börja med SB minus SA. Varför det? Därför att vi vet att SB är fortare än SA. 2 sekunder i alla fall fortare. Eller 0,2 sekunder. Okej? Okay? Och vi ska titta när är den. Så om vi subtraherar här nu då. Kom ihåg att om ni vill studera varsin, måste select så. Om ni vill studera bägge två, select så. Okej? Okay? Men jag vill inte studera nu. Inte varsin, men bägge två. Som sagt redan, vi skulle se skillnaden mellan dessa två. Så har vi om jag kan bara skriva x där så att jag får fram. Om ni skriver x där så får fram ni den här nere. I är x, t, y, t eller x där. Det är inte den som jag behöver. Den som jag behöver är y.
Så F1 där, ser ni, i, sen skriver vi 1, nej I2 först. Därför att I2 eller SB är fortare än SA. Så får vi I2 och sen minus I1 i F1 igen då. Så exit, det är redan select, eller vi valde redan där. Så om vi tar draw då. Det skulle se ut så. Som en W. Den som vi är intresserad av är skillnaden där. Vi har tre extrema punkter. Vi har två minimipunkter och en maximipunkt. Men den som vi är beredd att titta är hur lång skillnaden mellan dem. Okej. Okay. Det tar vi. Så har vi gesold. Vi tar minimi först. Den läser. Hoppas att vi får. Så ser vi att när x är 1,22 sekunder. Så den vi har bortse från negativ då. Då har vi 2,29 eller 2,3 sekunder. Nej, meter. I är meter, ja. Och sen kommer vi till en till. Det är bara 1,7. Då är det större den där 2, vad sa jag? meter. Ska vi titta om skillnaden mellan dessa också. Så har vi G-solv igen. Och det tar vi max den här gången. Då har vi bara 1,6. Så den som är störst skillnaden mellan dessa är G-solv. Minimi igen. Går vi tillbaka till minimi. Vi testade bara alla de som skillnaden mellan dem. Då har vi när tiden är x,22 sekunder, då skillnaden är 2,3 meter. Den där som är störst.